Nelly, ska du inte gå och äta? Gå och ät, gumman. Ät. Nelly, gå och ät nu. Nelly, gå och ät. Nelly. Här då. Hej, gumman. Hej. Ska jag äta den? Ta den då, gumman. Men, du är ju hungrig ju. Ta den. Ta den nu. Ta den. Jo, men ta den. Nelly! Här då. Varsågod. Duktig tjej! Duktig flicka! Där finns det mer! Det finns mer där borta. Gå och ät! Nelly, gå och ät nu. Gå och ät! Ät! Ja, men ät nu, Nelly. Här är. Ät. Ät. Kom igen. Duktig tjej. Duktig flicka. Ja, du är duktig. Ja, det är jättegott ju. Ja. Duktig tjej. Duktig Nelly.